Ska inte du ta lägg på mig? Ni ska ta lägg på alla jävla poliser som handlar jag här. Jag har tog på Leonis, så det är din tur. Ja, alla poliser ska läggas. Yes, Björka Parkoll, ja. Ja. Ja, jag påminner en av dina kollegor här idag när jag skulle bärga att han hade inget foto på sitt ID-kort. Vem var det? Baker. Jag heter han, Johnny. Johnny Baker, har vi radiokontakt, kom. Vi har Björka, kom. Kontoret. Klar slut. Ja, bra, bra. Jag ska lösa det. Det är uppfattat. Alla vet att det är inte bra när det där ropas ut på radion. Björka? Inte nu. Följ med. Kom. Förbindelsebro. Herbert 5. Ja, slå den ner då. Ja, det är en femma där, Kenneth. Jaha, Johnny Baker. Ja. Ta det från början. Ja. Ja. Ska jag ta det från början? Jag vet mycket väl vad du har gjort. Okej, okay. Ja. Tänk efter lite. Jag valde Paleto och inte City. Du vet, du har ingen aning. Nej. Nej. Du var på med ekonomen häromdagen, va? Säkert, ja. Jobbade igår? Igår? Ja. Nej. Jobbar du idag? Det har du gjort, va? Ja. Kan du visa mig ditt körkort? Jaha. Här har vi en polis som kör runt med ett ogiltigt körkort då. Du har ingen bild på det här körkortet. Du har blivit fakturerad. Du har visat en ogiltig ID-handling i en situation där vi har krav att man ska visa giltig ID-handling. Vidare har du även framfört ett fordon. Är inte det ett brott, Johnny Baker? Jo. Kallas inte det för olovlig körning? Någonting vi är jävligt hårda med mot alla andra. Johnny. Kan det göra? Kan. Förklara kan. Tekniskt sett, jag har ju körkort på att inte har förnyat det. Vad säger trafikförordningen? Ja, de säger väl att väl. Smält på fingren och en liten varning. Sen är inte trafikförordningen det? Jävligt tydlig med att den som framför fordon skall på polisbegäran kunna uppvisa giltig körhandling. Stämmer. Stämmer mycket väl. Står det någonting med varningar eller slå på? Står det inte bara den som framför fordon? Det är ännu värre att det är en polis här som bryter mot trafikförordningen. Ah. Ja. Vad tycker du själv?
tycker det är slarvigt. Slarvigt är det ändå att komma med. Korkat, idiotiskt, klumpigt. Ja, allt det där stämmer ju, va? Men det kan ju också anses vara olagligt. Ja, det är ett brott. Ja. Au! Ja, det är det. Ja. Vad tycker du, Kenneth? Din tjocka jävel, vad fan håller du på med? Vad fan håller du på med? Det är till dig. Ja, bra. Tack. Vad tycker du, vad tycker du, Kenneth, om sådana här? Han vill jobba i Palito, det är alltså, han vill jobba med dig. Ja, han, det kan vi lösa. Han läser inte mejlen man skickar ut. Har han erkänt och bevisat? Men en sak i taget. Ja. Vad hade du gjort om du är ute på IGV och stannar en individ och det visar sig att personen som du stannar... Tja, glad, smiley, glad, smiley, glad, smiley, glad, smiley. ...har ett körkort. Vad hade du gjort? Jag hade väl gett en böter. Pekla. Ja, som det är Gunnar, han låg på det. Tack som fan, mina 8 månader. Så, olovlig körning. Ja. Har du lagt en spärrtid? Ganska vanligt att man gör. Ja. Ja. Jag tänker lite så här. På en spärrtid så kommer du få agera kanske. Lite beroende vad som händer. Kanske cykelpolis. Vad tänker du, Bjuka? Grindvakt. Ja, alltså... Det är... Väldigt tydligt att det är flera fel som har begåtts här. Vidare har han ju uppvisat den här legitimationen och godkänt en faktura från ekonomen. Den har han egentligen inte rätt att teckna. Och det andra är att han har ju framfört ett polisfordon. Olovligen då. Det är 2 brott som har begåtts. Ja. Visste du om problemet? Vad sa du, Kenneth? Visste du problemet att du hade en ogiltig handling? Det är handlingskörkort. Jag visste det när mekanikergrabben sa att den är ogiltig. När sa han det? Ja, när var det? Motorvägen. När var motorvägen? Kan. Oj, kanske 18.45 tiden. Och? Vad gjorde du mellan 18.45 tills nu? Ja, vi sprang tillbaka till mekonomen. Och när vi sprang faktiskt, och det är sanningen, då sa jag till Carl Bus och Carl Henderson att vi måste fixa mitt körkort. Och sen efter det så var det en massa larm och så. Körde? Jag och Carl. Men framförde fordonet därefter med ekonomen? Jag. Du visste konsekvenserna. Det här körkortet som du har är icke-behörig. Ja. Får inte framföra fordonet. Framförde du det i prio 1? Det vill säga med blåljus. Du visste felet, men du valde att skita i det. Varför? Ja. Gör så här. Återkom. Ja. Fundera på ditt idiotmisstag. Återkom. Svara på min jävla fråga. Åkte du prio 1? Jag vill lösa det här nu. Svarar du på mina frågor här. Körde du prio 1? Ja. Okej. Okay. Ja. Det är ju ett myndighetsutövande att köra prio 1. Här har du då... Alltså, du har ju med flit då begått ett tjänstefel. Ja. Har du gjort.
Alltså hade du bara framfört fordonet, alltså det, du har ju verksamt då, verkat här i ditt myndighetsutövande, kört prio 1 och påkallat friväg med prio 1, va? Och det är ju synnerligen allvarligt om man gör det utan ett giltigt körkort. Vad som är ännu mer allvarligt är om man gör det i fullt jävla medveten, va? För då visar det sig att man är en nonchalant jävel, va? Som tror att man står över lagen. Mm. Har jag fel? Eller har jag rätt? Kanske nonchalant är från Stockholm, men över lagen, det var lite att ta i. Varför är det att ta i? Är det inte det precis det du har gjort här? Du tänkte, det kommer inte hända mig. Då står man över lagen. Det var nog rätt. Nog rätt. Hårrätt, inte nog rätt. Hårrätt. Just det. Nej, det är inte så jävla svårt. Du kommer få böter för tjänstefel. Du kommer få köpa din jävla ID-handlingsbild av Kenneth. Kostar 50 kronor. Och ja, jag överlämnar resten till din chef om de vill ha dig på cykel eller om de vill göra. Men jag tror du fattar allvaret, va, att vi inte står över lagen i den här jävla polisstationen, va. En fråga. Hur tror du att det ser ut för befolkningen generellt att du håller på som du gör, men du väljer att lämna ut bötrar till folk som gör exakt som du? Varför ska du vara ett undantag? Vad gör dig så jävla speciell för att du bär på en uniform? Glöm det. Ja, det ser inte alls bra ut för polismyndigheten. Nej, det ser idiotiskt ut. Du ska vara ansiktet utåt. Inte inåt, din dumma jävel. Jag får vända ut och in på det. Ja, skärp dig för fan. Meter. Ja. Noel Bjucka, se till att utföra den här boten, och så kommer du få en administrativ avgift på 50 spänn för en ID-handling. Sose. Okej. Någonting mer att tillägga, Bjucka? Nej. Så att jag har utfärdat en böter. Nu var jag snäll på beloppet. Tjänstefel brukar kunna vara dyrare än det där. Jag behöver snacka med dig så fort du är klar med han. Bli klar med han då, så sitter jag här. Nej. Jag ska bara. Ogiltiga körkort. Ja. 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 Så kan det gå.